sen startar kanalen, och därför denna lördag så får ni se en liten tillbakablick på i stort sett allting. Jag kommer länka allting här nere i beskrivningen, så kan ni gå in och kolla om det är någon film som jag missat, som ni känner att det var ju kul. Nu svor jag igen, då måste vi pipa här. Åh, det blir ju skitmycket, gud vad bökigt. Vad är jäkla nya reglerna, alltså det. Men jag tycker att man ser en jävla skillnad, fan. Man ser en riktigt stor skillnad på kvaliteten som har varit under det här året som har gått. 40 videos tror jag, eller 38 uppe eller något sånt. Egentligen är det lite mer, jag plockar bort lite. Som inte var så dagsfärskt aktuellt. Alltså ni får väl bara luta er tillbaka och njuta lite. Och så hjälp till att sprida kanalen om det är så att ni tycker att helvete vad bra kanalen är och vill att ni ska fortsätta med det här. Kommer försöka satsa på målet som är på 240 000 visningsminuter och 1000 subs. Det behöver man för att ingå i YouTubes partnerskap. Nu är jag uppe i ett år och uppe i 27 300 visningsminuter. Och 13 800 visningar. Så det är ju en bit kvar alltså. Ett stort mål, men aldrig misslyckats med ett mål än så länge. Så att, vi försöker ju fram till nyår på att nå det här, och sen lyckas inte med det så kommer nog trappa ner lite. Och bara göra det här för att det är roligt. Nu försöker jag ändå se till att det kommer upp en video varje lördag. Så att men blir det alltså, då är det klart att man dunkar ut lite mer filmer. Nu var han jävligt god. Vi får se hur det går han sen efter surströmmen igen. Jag är inte med på den där. Nej, det är klart inte är det. Det är en ting då. Den är kolsvarig. Ja. Så. En liten bärs och skyller ner det där sen med. Rödlök, spyhink, trasa. Och då ska vi öppna upp den här burken. Du ska äta hela burken? Nej, jag ska inte äta hela burken. Jag ska provsmaka. Det är det enda jag lovar. Den är på ner. Det här är Oskars surströmming. Är det. Och det här är för eran skuld som jag gör här. Då kommer det Robby. Nej. Och jag doftar det. Vissa folk äter det här och tycker det är gott alltså. Svider ur tårkanalerna gör det. Nej. Men under ögonen svider det. Nej, det kommer inte att prova igen. Nej. Nej, men det har ju fortsatt. Tunnar man av? Inte varje gång. Går att bli bakfull på lätt då? Eller det är ju imorgon vi ser det, eller? Mm, ja, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och Robin då? Plus 4. Du har fått dig 4. En timme. En sån. Den förbränner man ju. Uh-huh. Sen är den ju borta. Uh-huh. 14 centiliter. Så 1,4 deciliter starksprit då. Och du då? Tugga.
Den går ju bort för den har ju förbränt. Och så har du fått det. 2, 4, 6 centiliter. Den blir ju inte så bakfull på. Nej, det tror inte jag heller. 08 på 20 öl, ha? Mm. Det är inte så jävla dumt. Men det är ju det jag försökte förklara för att en lättad innehåller 2 centiliter stark sprit. Så alltså det är ju ut så. Vad ska inte dina här? Fina vattendrag och grottor. Really nice. The boss. Yeah. That's me, that. Är du lycklig? Ja. Det är något fel på dem. Du drar ju med hår som man ska dra mot hår. Jag tappar ju skit. Aj! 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 Kolla, där ser man Robin så bra stort här lite. Jag och Jeppe, vi ska hoppa här ifrån Lagnebron. Vänd om då. Hallå, tja, hej. Du vet att vi ska simma hela vägen dit. Fy fan, jag är så jävla nervös nu. Nu ska jag hoppa 22 meter. Långt ner. Kolla fimpen långt ett tag för den här gången. Ja men slut. Nu gör vi bara! Ja, skit. Fy fan. Oh. Det var skönt. Thank you.
bast i gänget eller? Han drar någon handduk med det. Du gjuter upp en först nu. Okej då. Vi kommer tappa den. Åh, vad kallt det! Åh, vad kallt det! Åh, f***, vad jag upp. Jag blir kallt. Där uppifrån ska vara. Det ser inte så högt ut. Ja, men jag luktar bara. Det här är bara aptitretare. Robin, du har inte ens smakat det första. Nej, men lägg av! Alltså, vi måste komma vidare till nästa gen. Nej, alltså, det blir en kort film. Där är det. Nej, men lägg av! Jag får ljudet! Det här är sånt som människor äter, eller? Ja. Något djur som är riktigt äckligt, alltså. Det känner jag. Det är inget djur. Ingen djur? Nej. Du kan inte vara en grönsak som smakar så här vedrigt alltså. Menar du att det bara är en grönsak? Tror ni jag skulle valt jordgubbar och hallon eller? Ja, det var trevligt. Nej, det här är allting är liksom så att det är okej för er att äta. Det är ingen djurmat. Hur känns det att tugga på den? Jag tror det är tungan. We'll be right back.
sitta längst. Ja, men då blir det ju mer myror per äschle, alltså, eller mindre myror per äschle. Ja, det är väl äschle. Ja, men det är bra för dig, eller? Ja. Nej. 2, 3, kör! Är det 2 timmar, eller? Ja, om det krävs. Får bara se myrorna på skärten, då. Det här är ju bättre än bastu. Ja. Det är ju tråkigt, det tar ju flera timmar. Ja, men det svider ju. Känner du inte det här? Jo. Jo, jag känner. Vet du, jag trodde det skulle vara värre faktiskt. Ja, det tror jag. Trodde jag. Det här är ju att bli biten av 10 mygg samtidigt. Tja! Okej. Det här är typ 20 meter upp, ja. Det här var ganska så högt faktiskt. Nej, högt är det. Är du sugen på att göra med sällskap? Jag är genomvarm nu, alltså. Vill du inte kolla ner? Vad fan? Jag ska hoppa ner härifrån. Ja, men det var ju lugnt. Men det var lite läskigt. Inget behöver hålla i. Det var inte kul. Ska vi prova svart 3 eller? Jag kör Tobbes slingor. Nej, det där var faktiskt rätt. Ja, den där var äcklig, va? Ja. Det var riktigt äcklig. Är ni beredda, grabbar? Kör på 3 då. 1, 2, 3. Nu kör vi då. Åh, knäcker bra. Äpple och kanel. Ja, men det går helt bra. Ja. Man skulle ha haft lite smör kanske. Ja, det är det. Lite spänning med mitt sista paket. Jag kommer inte ihåg vad det är. Nej. Oh nej. Ja, just det! Ja! Jajamän! Nej! Nu var det inte rätt visst. Nej! En hel sked! Nej, det var inte jag trodde. Så var jag! Ingredienser, sill, potatis. Men socker och dill är rätt gott. Ja, potatis är ju gott. Känner du potatismak? Jag ser det. In och löt. Jag är så jävla nöjd nu. Och det där var ju den äckligaste jag någonsin. Skulle ta på jordbord. Är det ben eller? Ja. Ja. Är det? Ja. En tigertugga. Typ hela biten. Nej, lägg av. Minst halva.
Det där var ingen tigertugga. Det där var en liten kattungebit. Ja, oh, fast den har jag ätit. Det var inte gott på den. Julkorv! Mm, masken! Alltså korv är ju gott annars. Är inte det här en sill? Ska du gräva lika mycket som förut? Ja, det ska jag göra. Kommer du komma igenom det där då, Stefan? Märks det nu om vi kommer igenom det? Men du kommer inte bli skiten? Jo. Vi är störst. This is the hour, the darkest place. Dante's Inferno, the devil's maze. It's a good world. Good world going bad. Of us are splitting hairs. It's a good world.